Ja, vi ska fortsätta på samma formel fast ändå inte, ska man kunna säga. Förra genomgången, det handlar ju om potensfunktioner. Y lika med C gånger X upphöjt A. Där Y var det nya värdet, C var det gamla, X förändringsfaktor och A det var tid. Nu ska vi hoppa över till exponentialfunktion som jag pratade om lite grann. Att man byter plats på de här två. I sig är formeln ingen skillnad på. Fortfarande y är det nya värdet, c är det gamla värdet, a är förändringsfaktor och x är tid. Så det säger ju, ska man kunna säga, att det här är då man inte vet tiden. Då man ska ta reda på hur lång tid det tar för någonting att hända. Och här vill man veta hur mycket procent någonting ändras per år eller sådär. Men i sig så är det ingen skillnad på formeln. Vi ska ta ett exempel här. Att jag sätter in 1 krona på ett konto. Räntesatsen är 15%. Och värdeutvecklingen på kontot, det beskrivs av den här funktionen då. Y är lika med 1 gånger 1,15 upphöjt till x. Och där kan vi tänka, stämmer det här nu? Om vi kollar formeln. Utifrån det vi vet. Y, det ska vara det nya värdet. Ja, det vet vi inte hur mycket man har vid olika tidpunkter. 1 är det gamla värdet, det vill säga det jag sätter in. Jag sätter in 1 krona. Förändringsfaktorn är 1,15. Det vill säga hur många procent ökar det? Och det ökar med 15% per år. Och x är tid. Ja. Så då vet vi att den gäller för det här. Nu har jag ritat upp den här också. Så här kommer den här se ut. Den här funktionen. Och så ska vi lösa 2 olika saker. Nej, vi ska lösa 3 olika saker. Det kommer en på nästa sida också. Så första frågan. Hur mycket finns på kontot efter 10 år? Då kan man göra grafisk lösning eller algebraisk. Grafisk, det betyder att vi kollar på det vi har ritat upp och försöker lösa det då. Algebraisk, då räknar man fram det. Vi ska hålla på mest med grafisk om det blir nu. Vi ska se om vi kan räkna fram någonting, men vi ska kolla grafisk först. Hur mycket finns på kontot efter 10 år? Ja, x, det var ju åren. Så vi kollar här borta, 10. Och vi kollar hur högt upp är kurvan. Ja, den är ungefär på 4, va? Så vi kan skriva ungefär 4 kronor. Kommer det finnas på kontot efter 10 år? Om vi ska räkna fram det, då ska vi använda formeln. Ett gånger 1,15 och så upphöjt till hur många år det var. Och det var 10 år. Plocka fram räknare och slår 1 gånger 1,15 upphöjt till 10. Och då får vi ungefär 4,05. Och då stämmer det ganska bra överens. Det är svårt att kolla exakt hur mycket det blir. Så här kan vi både räkna och kolla på grafen, figuren, och se hur mycket det blir. Vi tar B. Efter hur lång tid finns det 4 kronor på kontot? Ja, nu visste vi det eftersom vi hade räknat fram det, men hur ska man göra då för att få fram det? Ja, men vi kollar 4 kronor. Kronorna, det var ju y. Så vi går till 4 kronor. 1, 2, 3, 4. Och så går vi ut tills vi kommer till kurvan. Och det är där borta. Så ungefär 10 år. Räkna fram det. Då skulle det bli så här att vi skulle använda formeln. Vet vi y? Ja, det visste vi. Det var 4. 1 gånger 1,15 upphöjt i tiden som vi inte vet. Det här kan vi inte lösa än. Vi kommer att kunna göra det snart, men inte riktigt än. För vi kan inte lösa exponentialfunktioner och räkna fram det. Vi kan kolla på kurvan men inte räkna fram det. Så det här får vi lämna. Jag skriver också.
vi inte kan lösa den. Nästa, C. Hur lång tid tar det för värdet på kontot att fördubblas? Ja, vad hade vi från början? Vi hade en krona från början. Nu ska vi kolla på grafen igen. Vi hade en krona från början. Det ska dubblas. Det ska bli 2 kronor. Vi går upp till 2 och så går vi ut och kollar vart finns kurvan på 2. Den är där. Ja, det är ungefär 5 år, va? Om vi ska räkna fram det här. Använder formeln. Hur många kronor finns det på kontot när det här fördubblas? Jo, det finns 2. Då sätter vi 2 där. 2 är lika med 1 gånger 1,15 upphöjt till x. Samma läge som den förra. Det här kan vi inte heller räkna ut. När x finns där uppe så kan vi inte räkna ut det. Så vi skriver att vi kan inte lösa m.